Goddag allihopa. Oj. Jag mår fortfarande väldigt, väldigt dåligt. Men det är ingen ursäkt för att få det här julkalendern att rulla. I dagens avsnitt så tror jag att vi faktiskt kommer få se lite mer av när Ann-Katrin vaknar upp från sjukhuset. Se lite hur det går där. Ja, men det blir faktiskt intressant att se. Jag hoppas att det är bra för Ann-Katrin när hon råkade hoppa ner från DJ-bordet. Kanske inte det smartaste man kan göra. Men idag så ska vi faktiskt låta ut en importbil. Alltså en hel importbil. Alltså inte bara en som ligger inne, utan du får välja en helt med egna filer. Så jag tänker att vi ska snurra på direkten. Se vem det blir som är den lyckliga vinnaren idag. Som sagt, jag ber om ursäkt att det låter som jag gör, men jag kan inte rå för det riktigt. Allan, grattis! Du kommer få en importbil. Så hoppas jag att du blir nöjd. Imorgon så kommer vi också presentera vinnarna av adventstävlingen, alltså den här pepparkakstävlingen. Så jag hoppas att ni är taggade på den och ja, får se vem som vinner helt enkelt. Men nu tycker jag vi tar och kollar på nästa avsnitt. Okej, var är du någonstans? Ja, tjenare. Jag heter Axel här. Vi har undersökt dig nu under ett tag här. Och det vi kan se här, det är att du har ett brutet smalben här på höger sida. Och så har du brutit två revben på höger sida också. Oj! Va? Jag har inget minne av det här. Nej, och det jag kan höra från dina vänner och så som kom in med dig är att du har ju varit på någon klubb här. Festat och sen har du ramlat ner då. Och det vi kommer behöva göra för att åtgärda detta är ju att påbörja en operation. Då vi fixar till dessa ben och så. Och så kommer du väl få behöva sitta i rullstol i någon vecka eller två. Oj, det gick ut. Okej. Och du har inga så här funderingar inför operationen och så? Kommer det göra ont? Du kommer som sagt vara nedsövd, så det kommer inte märkas något. Okej. Vad bra. Yes. Men då verkar ju allt vara klart, så då ska vi röra oss ner mot operationssalen. Ja. Ja. Då kommer vi sava dig. Så vi kommer sätta på en mask här, så ska vi, får vi be dig att räkna ner från 10. Okej. Sådär. Ja. Yes. Då påbörjar vi operation. Lämnar du över skalpellen? Ja. Okej. Okay. Så. Där, ja. Så vi är när. Sådär, då är vi klara. Ja, ska vi ta av masken? Yes. Sådär. Ja, hallå? Hallå? Känner du av några smärtor? Lite smärtor? Vart då? Hallå? Ja, hallå? Hejsan. Hej. Nu sa vi att vi har utfört en operation på dig. Då vi har opererat både ditt smalben då och bröstkorg. Och då hade du ett brutet smalben och två brutna revben. Och de är nu helt fixade. Så det finns inget mer att göra där. Vi vill helst att du ligger kvar här i några timmar. Så vi låter dig läka lite. Sen så är du helt fri att gå. Just nu ligger du på dropp. Och du har en PVK där i armen, en nål. Mm.
Och jag tycker att och vi har inte använt några så kallade starka läkemedel. Så du kan äta och så som vanligt. Ja, ah, okej. Okay. Vad bra. Yes. Har du något att tillägga, kollega? Nej. Nej. Och sen så ser jag här att du har en besökare som heter Lisa. Ja, ah, Lisa. Yes. Så vi kommer släppa upp henne när som helst. Okej, okay. Tack så mycket.